Vem skulle trösta mig? Jag är så liten på jorden. Om du inte fanns till, ja, vad gjorde jag då? Nej, du måste finnas, du måste. Jag lever mitt liv genom dig. Utan dig är jag en spillra på ett mörkt och stormigt hav. Du måste finnas, du måste. Hur kan du då överge mig? Jag vore ingenstans. Jag vore ingenting om du inte fanns. Aldrig förut har jag haft det i tal eller tanke. Det lilla ordet som skrämmer och plågar mig så. Ordet är om jag vet alla böner förgäves. Om du inte finns till, ja, vad gjorde jag då? Vem skulle känna min ånger och sedan förlåta? Friden i själen, ja, vem skulle skänka mig den? Vem skulle så ta emot mig till slut efter döden? Om du inte fanns till, vem tog hand om mig sen? Nej, du måste finnas, du måste. Jag lever mitt liv genom dig. Utan dig är jag en spillra på ett mörkt och stormigt hav. Du måste finnas, du måste. Hur kan du då överge mig? Jag vore ingenstans. Jag vore ingenting om du inte fanns. Du måste finnas, du måste. Hur kan du då överge mig? Jag vore ingenstans. Jag vore ingenting om du inte fanns. Ska vi ta en till liten finstämd visa från Visarkivet så går vi hem sen. Ska du lägga oss snart nu? Men den kan man bli lite tung, det får inte vara så här. Har du någon ton av? Helena, när Sven Bert och jag spelar, då brukar han, om han vill gå hem fort, då säger han så fort han går ut så här så. Tänd i salongen! Tänd i salongen! Då vet han att den har i salongen, då slutar folk på det. Ja, det är trick som tänder inte, det är säkert. Ja, vi ska tända sen. Ja, nu tar jag en finstämd liten ton. Har du någon ton på den då? Ja. Tempo, för snabbt eller för långsamt? Hur ska vi göra? Ja, för snabbt. Om det skulle komma en friare till mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får han komma in på kammaren till mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om han skulle komma in på kammaren till mig, som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får han komma under kjolen på mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om han
skulle komma under kjorten på mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr. Så inte får han sticka sturskelavan i mig, det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om man skulle sticka sturskelavan i mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får han göra några flickebarn med mig, det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om man skulle göra ett flickebarn med mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får det bli någon 25-öres tjej, det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om det skulle bli en 25-öres tjej som jag tror att det blir, för det har blivit så en gång förr, så inte får hon heta Kåta Maja efter mig, det lovar jag min mamma och så dig, bara dig.